Hej, Charlotte Kalla här. Hälsa och träning ligger mig varmt om hjärtat. Att känna sig stark i kroppen inför vinterns alla aktiviteter är skönt, oavsett om du ska åka skidor eller leka med barnen i snön. Här får du som medlem i Skistar Member ta del av träningspass som jag hoppas ska inspirera dig till både spontan och planerad träning. En grundregel som jag nästan kommer tjata om är att den bästa träningen, det är den som blir av. Jag har här samlat några favoritövningar. Vi kommer träna styrka, kondition, rörlighet och avslappning. Kom igen, nu kör vi! Det här träningspasset fokuserar på styrka och är övningar som jag gjort efter min graviditet. Använd din kropp eller redskap du har hemma. Gör övningarna i långsamt tempo med kontroll över kroppen. Bättre med kvalitet istället för kvantitet. Och det är alltid bättre att göra några repetitioner än inga alls. Den träningen som blir av är den bästa träningen. Nu kör vi! Knäböj är en riktig klassiker som stärker rygg, mage, lår och sätesmuskler. Börja med att hitta en stående ställning där kroppen känns rak. Spänn magmuskulaturen och böj knäna tills du når sittande ställning. Pressa upp igen till stående ställning. Hälarna ska hela tiden vara i golvet. Upprepa 12-15 gånger. Utfall bakåt är en övning som i början kan kännas lite ovan, men när du får till den ger den en bra träning för hela underkroppen. Börja med att stå rakt upp med samlade ben. Lyft ena benet och ta ett stort steg bakåt. Tänk på att spänna magmuskulaturen. Innan ditt knä når golvet så bromsa in rörelsen och tryck sedan tillbaka kroppen till stående position. Upprepa 12-15 gånger. Här får baksida rygg en suverän träning. Här får du improvisera lite med det du har hemma. Ett järnrör, en sopkvast eller något annat som håller din vikt. Ta ett grepp runt stången och häng med kroppen rak. Dra dig upp så långt du kan. Gärna så hakan kommer över stången. Sänk dig långsamt tillbaka. Upprepa 6-8 gånger eller så många gånger du orkar. Här tränar du axlar, skuldror och nacke. Lägg dig på din pilatesboll eller på en smal bänk. Lyft armarna ut åt sidan i 90 grader och tryck ihop skulderbladen. Håll överarmarna stilla och vrid underarmarna fram och upp. Håll blicken i golvet. Upprepa 12-15 gånger. Nu hoppas jag att jag på något sätt lyckats motivera just dig till att fortsätta eller börja med träning. Ibland blir det inte som man tänkt sig. Livet kommer emellan och man glömmer eller hinner inte träna. Det är mänskligt. Ge inte upp. Försök att hitta tillbaka till din träning. På din nivå för att stärka din kropp. Och för att du ska må bra. Vi ses i fjällen i vinter.